förra veckan sa jag att vet vad det här handlar om. Vi skulle jodla i en butik om vi fick 100 likes. Och det fick vi snabbt, så. Ja. Vi ska jodla i en butik. Nu kör vi. Let's go. Oh no. Alltså det är bara pinsamt att gå här. Alltså det blåser jättemycket. Åh oh, nej. Nej, nu kommer en till. Nej, två till. Så nu ska jag säga att det är inte så jättemånga människor här. Så det är typ bra, men... Jaja, vi... Jag bryr inte mig så mycket. Ja, nu tänkte vi då jodla. Ingen anslutning. Ingen är ju inne. Vi ska idag nu då som vi hade lovat så ska vi jodla för att vi fick 100 likes. Precis. Och vi fick 100 likes för tidigt. Åh, hej hej. Hej hej. Så nu står vi här i en butik och vi ska jodla. Tyck synd om oss. Ja. Men det var ni, jag vet inte om ni som är inne nu, men ni likade den. Och något trevligt. Åh. Det är inte så kul att jodla i en butik. Okej. Men vi måste ju dansa också. Och du får ha micken hela tiden. Sen... Ska jag ha micken hela tiden? Ja. Hallå! Alla! Nu kör vi! 3, 2, 1. What's up? Tyvärr måste vi göra det här. Nu kör vi! Jodli, jodli, woo! Jodli, jodli, woo! Jodli, jodli, woo! Woo! Nu har vi egentligen gjort det här. Alltså, ni som likar. Nu är det över! Hej då! Oj, oj, oj. Det... Vad är det? Hej då! Ja, men nu, jordningen gick inte så bra, men jag tänker aldrig göra det igen. Jag tänker, jag vet inte vad jag tänker att det där är hemskt. Ja. Alltså, tänk på dem som stod där. Ja, tänk på hemskt, det måste vara för dem och måste höra på vår jordning.